Alltså jag älskar ju motorcyklar, så är det ju. Så jag har ju alltid varit intresserad av och tycker det var kul att ha på med tvåhjulingar så att säga. Även original, så jag har ju flera originalhojar med kaféracer och sådär. Utan det jag är ute efter är någon form av linje. Alltså titta på, det ska vara långt och lågt på något sätt. Jag tror när jag var 13 när jag hittade en tidning som hette Colorado i kiosken. Full med häftiga byggen. Och då hade jag byggt kojor och lådbilar ett tag. Jag tänkte kanske dags att göra något annat, lite roligare grejer. Jag hade en cykel med en stor ratt. Jag cyklade till skolan med en bilratt. Så att min första, jag byggde om min moped, eller jag hade flera mopeder jag byggde om till shoppers förstås. Sen så hade jag en Honda 125. Den byggde jag en kaféracer av. Sen köpte jag min första tunga hoj, 8 000 kronor, en Honda 750. Men den rev jag ner naturligtvis och byggde om till en shopper. Och då blev den ju inte lika vacker som det var när jag köpte den, kan jag säga. Den blev sämre, men man får ju hålla på. Det är väl den här tillfredsställelsen när man har byggt någonting som blir som man har tänkt sig. Och det var nog efter Hondan så köpte jag ett Triumph-objekt. Som ju är egentligen anledningen till att jag byggt den här. Hondan hade jag ju ganska kort tid, sen köpte jag en Triumph 650 från Stockholm. Som var rosa, målad rosa. Allt var målat rosa. Inklusive skruvstycket killen hade som jag köpte den av. Var målad rosa i hans kanons. Så det var inte en vacker hoj inte. Och det var inte en shopper utan det var något. Men den hade stedbensram. Så jag tyckte det var ett jättebra objekt. Och den såg jag ner totalt och byggde om. Och monterade ihop i vardagsrummet. Ja. Den Triumph som jag byggde då 79. Den lackade jag själv. Jag körde med teleskopgaffel första året. Sen på vintern så beställde jag en Denver Springer från USA. Och det är den här gaffeln. Och sen lackade jag om den. Och det var Marlon i Norrtälje som lackade den hojen åt mig i röd flake. Och sen så tog jag och brorsan ner våra hojar till Stockholm till Hot Rod Show. Och så vann jag shopperklassen med den hojen och Anders, brorsan, kom 3. Vi var rätt nöjda när vi åkte hem igen, kan man säga. Och sen för några år sedan då fick jag då möjlighet eller tillfälle att köpa tillbaka min egen gaffel. Så jag fick reda på vem som ägde gaffeln eller hojen. Och att den här låg på hyllan. Den här gaffeln. Den killen som äger hojen nu hade hittat en annan gaffel. Och jag tjatade på honom att den här vill jag ju köpa tillbaka. Såklart. Och när vi gjorde det då kände jag att jag måste ju bygga en hoj igen runt gaffeln. Det var så det började med det här bygget. Så det var vansinnigt kul att liksom bygga den här hojen igen, kan man säga. Ja, 3/4 av ramen är nytt, kan man säger. Det är egentligen vaggan under motorn som är kvar. Motorn har vi rivit totalt. Den var fint skick. Men vi ville riva den då. Jag har lämnat in den hos Jocke på Stockholms metallsliperi som har polerat hela motorn. Jag gillar lite bling. Jag tror att är grejerna polerade och kromade då kommer man alltid hem. Rätt skönt ljud i gamla trajer. Det är något annat än en HD. Det finns hur många trajer som helst i Sverige som står undanstoppade. Och jag tycker de här ska fram igen. De är värda det. De är jätteroliga att köra, de är snabba. De väger ju ingenting jämfört med en Harley då. Så är det en Morgo-kit, bält på den här. Jag har jobbat med en variant på koppling integrerad i växelspak. Jag har alltså flyttat över växelspak eller växelreglaget till vänster sida. Och sen har jag experimenterat lite grann med att liksom koppla genom att trycka ner kroppen. Så, upp igen.
när man växlar. Håkan Lindberg har lackerat. Han är för jäkla duktig. Och så är det Gunhild Krantz som har sytt sadeln. Hon är också fantastiskt duktig. Jag är supernöjd. Och målet var ju som att få en långsmal hoj. En Triumph är ju en rätt gles hoj. En HD fyller ju... Så man fyller ju upp varenda millimeter med en HD-motor i en ram. Medan en Triumph, det är rätt mycket glest så att säga. Och då kan man ju då jobba för att fylla upp allting och försöka... Eller så gör man inte det, utan tvärtom. Man försöker bara köra glest så att säga. Sen är det Royal Enfield bakhjul med ryckutjämnare. Så det är 38 kugg bak. Och det är 43 på en Traja. Så det är en helt annan utväxling. Så när jag håller på att tillverka en massa grejer, till exempel baklyset som är... Elen är dragen inne i sadeln. Gasen är indragen. Så inga synliga vajrar och sådär, utan det ska vara liksom allt draget inne i ramen. Även tändkablarna är dragna inne i ramen. Ner till elboxen då, som är en ombyggd oljekylare till en Suzuki Wankel. Och då har jag också gjort så att i och med att det är på den bespringer så är det 3/4 tum stolpe. Och då har jag fått plats att tillverka hylsor, bussningar, så jag kan alltså rejka gaffeln. Då har jag gjort 2 grader nu. Men fortfarande har jag ett vettigt höjd under motorn. Jag tycker att en ram ska ju gå uppåt lite grann. Va? Det är många som har vajrar och det går elkablar och det hänger grejer. Jag har försökt städa bort det. Det tycker jag det är roligt att försöka klina upp en hoj, oavsett om det är original eller inte. Bakhjulet är ju ett vanligt klassiskt 500/16. Många idag bygger ju med 18 tum och 450 till exempel, eller 400/18. Och det är ju rätt, det är coolt, det är snyggt. Men det här, jag ville ha den här lite mera old school känslan. Och 19 fram. En del kör med 21 fram på koppers, men jag har inte mognat in i den tanken här. Så jag vill ha 19 på en kopp. Ja, jag heter Erik Boström. Har byggt hojar i hela mitt liv. Den här Triumph-shoppen har jag precis fått klar nu inför förra helgen. Och han med att ställa ut den i Avesta Mounbike Show. Sen har vi ett pris till som, det har ju en viss rangordning de här priserna, men bäst kopper är just det pris som många tävlar om, verkar det som. Och här är ännu ett fall av att domarna var helt eniga. Alla 5 ansåg att det här var en värdig vinnare. Och det går till en hoj som kom från Lack i tisdags, Erik Boström. Som pris som bäst kopper för hans gröna Triumph som står här. Han är inte helt fel för att han har kopper här några år också. Ja, jag vann bästa shopper i Avesta i Mounbike Show i 2024 och det är jag jättestolt och glad över. Jag är nästan förvånad för det finns fantastiska hojar. Det var väldigt många fina hojar där, men det kan ju vara så att en del tycker att det är kul med en Triumph. Och sen har jag lagt ner väldigt mycket energi på att få den här ren puts och studs, för jag vet ju att det är tufft att tävla mot HD. Så jag fick ju positiv respons från ärrade byggare. Och det är ju skojigt. Det är roligt att bygga.